Det här programmet sponsras av Polars, Säkerhet sedan 1976, Yxnerum hotell, Kurs och konferenscenter, Välkommen tillbaka. Gunnar Berling håller på och delger oss sina tankar omkring Romarbrevet 12. Och vi har pratat om att, vi ska bli, att Gud vill uppenbara sin vilja genom församlingen. Och att Vi behöver frambära oss själva för att kunna göra vår andliga tjänst. Just det. Och vi har kommit till vers 3. där. Och Vi ska ta och läsa den och sen ska vi tala lite grann om den. Ty i kraft av den nåd som jag har fått så säger jag till var och en bland er. Ha inte högre tankar om er själva än ni bör, utan ha, ä, ut, ha, bör ha utan tänk förståndigt ä, efter det mått av tro som Gud har tilldelat var och en. Och jag tänker på det här liksom att det, liksom, är, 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 jag gillar det när när någon säger på det här viset till oss att vi ska tänka förståndigt. Alltså att man börjar få en tillsägelse om att du har ansvar för dina tankar. Ta tag i dem och tänk nu på rätt sätt. Och för att De flesta vill värja sig mot att man har något ansvar för tankarna utan man tänker att de är man inte ansvarig för, de bara kommer. Det bara liksom susar omkring i huvudet på en och det, det är som det är. Och, och Jag tycker det är mycket hälsosamt det här med att alltså, tänka. Liksom. Tänk på det du ska och tänk på ett förståndigt sätt. Och var trogen mot det mått av tro som Gud har tilldelat dig. Alltså. Och var och en ska vara det, på det här viset ta, ta det där ansvaret för, för sina tankar. Det kan rädda oss mycket, att vi får ordning på tankarna och att vi har ansvar för dem, så att de kommer i linje med det som Gud har menat. med det hela och jag känner att, liksom att Om vi inte börjar liksom respektera det att Gud har lagt ner kunskap i vårt inre så att vi får material till att tänka på det som är sant och fullkomligt och rätt och rätt då, då är det som att vi, vi går vilse i det. det. får inte bara vara ett här jag, ska säga, jag då för mina tankar och, och, och jag kan säga nej, det där vill jag inte tänka på och det ska jag inte tänka på. Utan, och Jag vill tänka på det här istället. och Jag, jag, jag brukar ju liksom läsa för mig själv eh, korrigeringsversen eh, som gäller tankarna. I Filippibrevet 4.8 står det Vad sant är, vad värdigt vad rätt vad rent är vad som är älskligt och värt att akta, allt vad dygd och allt som förtjänar att prisas. På allt sådant tänker jag. Alltså jag väljer innehållet i mitt tankeliv. och Jag korrigerar mig när jag märker att mitt tankar sticker någon annanstans. Så tar jag tillbaka dem genom att re repetera den här versen. Därför har jag kan jag kan göra den utan till? jag har fått göra gör det så många gånger. Det kommer att korrigera mig. Men det, det är ingen farligt att korrigera sig, Nej. för, för vi, vi har ett uppdrag. För att om, om jag inte får rätsida på sakerna i mitt inre får jag inte rätsida på det som jag gör och säger. Men, men jag tänker också... Nu tänker Jag, jag, jag har en reflektion. Ja. Och det är det här att om man ska få koll på sina tankar, alltså vad som finns i en sinne, mm. då får man väl se till att, att man fyller sitt sinne med det som är vettigt och inte med vad skräp som helst. Jag menar man kan ju inte umgås med vem som helst och vara med på vilka kalas som helst och leva hur som helst om man ska ha koll på vad som händer i ens inre. Någonstans I Saltaren så står det om du avhåller dina ögon från att skåda våld får du se en konung i hans härlighet. Mm. Det fick mig att fimpa tv-program ja. ja. som inte föder någonting gott i mig. Ja. Jag tänker att Vi har ansvar för det här, Gunnar. Mm. Vad, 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 vad låter vi vår värld fyllas av? för någonting? Mm. Vad ger vi vår tid och uppmärksamhet till? Mm. Och Jag tänkte ofta på den här versen som i början av i första kapitlet. Att, alltså, man ska inte slå sig ner och sitta där bespottade sitter. Mm. Alltså, de som förtalar eller talar negativt liksom, om allt och alla mm. där, där ska man inte vara. Nej. Vad ska man göra? Man ska gå därifrån. Och om man skulle kunna gå därifrån... Liksom, och jag, jag har prövat det någon gång. Så här, att, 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 Nej, nu måste jag gå, för jag, jag, jag mår inte bra av att äh, höra såna här samtal. Har du gjort Det är ja. mm. en e, e, riktig stämningsförstörare säga. att säga <laughs> någonting sånt. Men, men å andra sidan är det en tankeställare också. Mm. Och Det har varit Folk som har liksom kommenterat det med sig som att Tyckte du att vi pratar så förskräckligt mm. att du måste gå? Jag sa ja. Jag tyckte att jag klarar inte av det. Alltså. Alltså det, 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 det skulle, annars får jag på något sätt ta upp någon slags krig. Det är bättre att jag går wow. än det för att jag vill inte. Jag har själv ansvar för vad jag sitter och lyssnar på. Så att det, jag, jag är inte ansvar för vad de säger, men jag har ansvar för att jag sitter och lyssnar på det. Så därför så måste jag gå. Mm. Och Det var en chockverkan. Det är inte någonting som jag liksom längtar efter att komma i situationer där jag får göra så. Men om jag gör det så att säga, så, så önskar jag att jag kan upprepa den här proceduren. För Det är ju liksom lite grann riskabelt på, på många sätt. också att göra det. Ja, man, man blir lite socialt... Ja, men, men de kommer ihåg en i alla fall. Jag känner det att, att varför, varför ska jag ska hålla på och vara så här noga med det? Man kan väl vara liksom, och jag vill säga att, att jag... Är, jag vill inte såra dem för mycket men alltså jag måste samtidigt bevara och liksom, akta mig så att säga, i viss mån för vissa ting. För jag vill inte liksom ha sånt material. Det är skillnad för mig. Alltså jag tycker ofta att det, det är skillnad för mig det verkliga livet och låtsaslivet. Alltså om jag tittar på någonting på tv som jag tycker liksom inte är riktigt bra... Det är ofta liksom bara folk som pratar. Och det är lite på låtsas, på något vis. Om, jag, om det ligger för nära verkliga livet så måste jag bestämma för om jag ska titta på det eller inte. Alltså om jag känner fortfarande så här bara lossas, låtsas, så, så bryr, jag, bryr jag mig inte om det. Jag tycker jag, jag, så alla saker som kommer, så säga, kommer nära till det som är liksom kanske själavård eller, eller att rädda, rädda människor eller skydda människor på olika sätt sånt vill inte jag se som underhållning. Jag vill, jag vill att det ska vara liksom äkta varor. Jag känner mig frustrerad av att se sånt som jag egentligen, om jag möter det i livet, skulle jag ha gripit in och gjort någonting och åt det. Försökt hjälpa och avhjälpa det eller så. Det, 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 det stör mig mest. Okej, okay, men ja, det på något sätt så är det så här att man kan leva ett fiktion, ett liv i fiktion utan att ha kontakt med sig själv och vad Gud vill. Ja, ja, just. Alltså man kan låta sig svepas med i någon slags ja. Och så Helt plötsligt så har man fyllt 65. Ja. Och Sen så tänker man jaha, vad var livet på riktigt? egentligen? Ja, just det. Och jag tänker, den, här, den, här, den här Versen att att inte högre tankar om sig själv... Gunnar, ja. Det här är ingen jantelag. Utan om vi visste vilka tankar Gud har om oss Då skulle vi nog häpna ibland, tror jag. Alltså nu är jag ja. på vers 3 här. Är du med? Ja, jag är med. Det är ingen blygsamhet som beskrivs här, om jag uppfattar det rätt. Att inte ha högre tankar om sig själv, utan man bör tänka förståndigt som Gud tänker om oss. Ja, alltså, och jag, jag, tror, jag, jag tror ju liksom att jag tänker på det här... När jag, när jag ser det här förståndigt, eh, så tänker jag... Tänk, förståndigt. tänk realistiskt, tänker jag, alltså att, det, det, att det betyder... För om du är förståndig, då är du liksom... Då, då är du på något sätt vis duktig. Men, men är du realistisk, så är det inte säkert att du är direkt duktig. utan du bara... Ja. Verklig. Och, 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 och den verkligheten kommer du åt det liksom, genom det mått av tro som Gud har tilldelat var och en. Han, han känner till livets gång för dig. Han har liksom en slags förutvetande kan vi säga, som inte är en förutbestämmelse, utan du, du är naturligtvis fri. Att, att välja en annan väg, men han kan ändå veta vilken väg du ser ut att följa och vilja göra allt det här mm. i, i förväg. Så att, eh, han ger dig ett mått av tro eh, som, eh, som gör att du skulle kunna förvalta ditt på en, så att det blev eh, bättre, eh, det livet som du genomför, än det som, eh, som eh, annars skulle komma. Alltså, om du inte på en väl så, så snurrar du till det här fastän du hade förutsättningar för att kunna göra det på ett annat sätt. Han har gett dig men då måste du ju söka Gud, alltså. du måste ju komma i kontakt med honom för att du ska kunna få det här ljuset över, över tillvaron och i den kraften som du står att i kraft av den nåd som jag har fått, säger han, så, så, så vill jag ge er ett råd. Och det är inte så att han var den enda som hade liksom fått nåd och kraft utan, utan den här kraften och nåden har också vi fått. Och då kan vi tänka liksom verk, samma verkliga tankar om de omständigheter som vi befinner oss i och göra så på det sättet Guds vilja gjord genom våra liv. Och, och han säger liksom, skulle ni inte kunna vara lite uppmärksamma på den här biten? Så, så att ni gör rätta val här, och att ni tar rätta steg. För det ligger alltså inom räckhåll för er. Nej, Gud har inte anseende till personen. Så här kommer Paulus och han är liksom den enda som har liksom, uh, kraft, så att säga, genom nåden att kunna göra bra saker. Och uh, ni är stackare som sitter där i Rom, ni verkar inte ha liksom, fått en enda, enda bokstav rätt. Men så ligger det inte alls till. Han säger det att ni, ni, ni har ju faktiskt samma möjligheter som jag. fått har alltså, alltså, i, i, I kraft av, av nåden eh, så, så, så kan, kan ni göra saker och ting som, som gör att ni inte liksom går, måste bara liksom göra er, er, vare sig liksom, ha förmätna tankar om er själva, eller... liksom att eh, att ni har för, för små tankar ö, om er själva fastän ni tror att ni har nått det själva taket. För att Ibland så tänker man liksom, ja jag är, jag är så här och så här. och och så här och Då tycker man ändå, man liksom, det känns lite halvgenant att säga att man har den här kapaciteten. eller den här möjligheten. Medan Gud säger du du, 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 du vet ingenting. Du, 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 jag har ju gett dig kraft och möjligheter till att göra de här sakerna. Du, är, du är bara pratar om din begränsning, liksom, men jag pratar om, om dina möjligheter. Mm. Därför att Du har både fått kraft och nåd. Så har du ofattbara möjligheter. Och, och Verkligheten är en helt annan än den som du, som du ser när du mäter med ditt eget mått. Mm. Är jag tillsammans med Gud så får jag flytta en annan måttstock. Jag kan inte liksom bara säga att ja, det här förmår jag, utan nu ska jag säga någonting, vad vi förmår, han och jag. Och plötsligt, tjong, alltså, så är det som om hela, hela livet bara vidgar sig. Och det är mycket sådana saker som jag tänkte så här. Ja, när, man, när man ska starta någonting, eller man ska bygga någonting, eller man ska ta några olika steg, mm. man så här, att vad, för, vad förmår jag? Du vet, det, var så, det, var så, alltså, det var ju så dumt när jag... När jag när jag och Linda skulle liksom försöka hitta en lokal... Vi visste alltså ingenting om att det här med att hyra eller köpa lokaler. Vi hade inga pengar och vi hade ingen kunskap. Och Vi, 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 vi tänkte så här, Hur får man tag i någon lokal? Och, alltså, när vi äntligen fick tag i någon så var det han att behöver behövde en bankgaranti. Så gick, jag gick ner till banken, en bank och sa att jag skulle behöva kan jag få en bankhantering. Ja, vad, vad, vad har du för... Hur mycket pengar har du på kontot? Så här. Vilket konto? <gålde> <gålde> jag hade inga pengar på nåt konto. Jag hade aldrig haft att göra med den banken. Va? Så att det är alltihopa var liksom rena rama... Det var genant. Vad, vad hade jag skaffat mig för liksom, lokaler förut? Jag har bara hyrt en lägenhet. Jag hade aldrig behövt en bankgaranti. Eller något. Alltså, jag förstod inte riktigt, Varför skulle de ha flera hyror i förväg liksom, som skulle finnas inne på banken? Och sådär, som skulle vara någon slags skydd. Då, eller om jag inte ska klara av det. Jag, förstod inte, jag hade aldrig hört talas om det. Jag, jag, att jag var så okunnig, fast att jag har liksom fått utbildning... om arbetet. Men De har alltid tänkt att lokalfrågan är löst. Alltså, den är ju löst sen, sen flera hundra år. Vi har, kyrkorna står ju där i långa banor. Bara när man skulle skaffa sig en, liksom, en kyrka liksom vi, jag visste inte jag visste inte hur jag gjorde. Alltså, jag stod det var pinsamt för att ja men vad har ni ni har väl några egodryer. där. Jag, jag får återkomma så försökte gå och, och säga vad, vad äger vi för någonting? vi hade köpt lite stolar då. Jag satte upp de där stolarna. Och det, och det var alltihop. Vad jag än gjorde, var det, förstod jag alltså. Det det var pinsamt. Det väckte inget förtroende. Jag gick i många banker, och de nästan gick bort och liksom verkade som de skrattade någonstans. Ja. över liksom min, min tafatthet när det gällde det här. Och, och, och till slut så, liksom, så fick jag tag i en, en, en man som, som tyckte om visioner. Mm. Toyota, och han var och han tyckte om visionen. Så honom kunde jag prata med och säga, ja, du förstår, så här, vi ska bilda en församling och, sedan, och så ska vi starta en bibelskola. Och det kommer säkert hundratals människor dit, till den här bibelskolan och det kommer många som kommer vilja vara med i församlingen. Och, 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 e, e, vi har inte startat ännu men en så, så, bankgaranti som du liksom också pratade om, det kan, det kan vi inte få ännu. Det får vi när, vi när vi sätter in de här pengarna som vi får in för alla, alla som kommer. Hur vet du vad som kommer? Så att, ja, jag, har, jag har det på känsla. Ja, att det kommer att bli väldigt bra gensvar. Mm. Och, och hur ofattbart tror det än var så, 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 så tyckte han att det var bra. Och var det elev. Så jag hittade en av samma ull. Va? Och, då, och, så, och så han sa okej. Okay, så, så, när eh, alla eleverna kommer och de har betalat sina, sina avgifter då, då går du ner till banken och så, så fixar den här med bankgarantin och så ger den till mig. Så. Ja. Då får du hyra lokalen. Och på den vägen blev det. Uh -huh. ja. Och eh, jag menar, eh, det var ju bara liksom en en, en, ja, en, en känsla som jag hade. <laughs> så, alltså, och den vågade han tro på. Ja. Så det så, gjorde ju liksom att det fanns, det fanns en kraft liksom i det här eh, från Herren att, att våga gå ut och tala om det här att det var så sjankt. Alltså, jag har aldrig i mitt, jag jag mitt liv varit med om något så genant som att gå från ena banken till den andra och de nästan skratta åt mig mm. när jag kom med mina, mina papper om hur många stolar vi hade. som ja. skulle vara en ekonomisk säkerhet då. Jag blev blivit satt utav, i situationer där jag absolut har noll koll. Mm. Eh, när jag kom till kyrkan så skulle jag vara med i barnarbetet. Och så sa de åt mig att jag skulle göra en teaterkuliss. Ja. Och det skulle vara slott och så skulle det vara för prinsar och prinsessor. Och jag har ingen aning om man gjorde en del och en av det andra. Jag fick nästan panik. Och så tänkte jag så här, det måste ju finnas, man kan ju fråga Gud. Ja. Och så helt plötsligt så såg jag hur jag skulle göra. Ja. Och så fick jag ett, ett ord som heter Öljet. och så Öljett. Jag på affären och så affären frågade jag skulle jag vilja ha lite öljetter, och när jag såg dem så var det lösningen till hela scenen. Okay. Det var draperier draperi skulle hängas upp. i de där. Och de Jag var ah. så otroligt fascinerad över att Gud kunde hjälpa mig ja, att sätta ihop, hur jag skulle trä ihop pappskivor så, här, så att de skulle bli stabila. Och, ja. och, nej, jag, jag, det var jättespännande. Ja. Och, um, nu var ju det materiella ting, jo. men jag tror också att Gud kan... Alltså vi måste tänka förståndigt. Ja. Och Gunnar, för mig att tänka förståndigt det är att tänka, det är att räkna med Gud. Ja det är det ju förstås. Nej men att, att tänka realistiskt. Ja. Alltså, man får välja. på något sätt Vill man leva som en politiskt socialt korrekt jante-svensk eller vill man leva som ett Guds mm. barn och ge återsken till vem, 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 vem han är? Mm. som har skapat himmel och jord? Ja. Alltså, är Det är ingen pytteliten gud som vi tar fram i liksom, dockskåpet är... ibland. Nej, är... Jag blir lite engagerad. Ja. Nej, men alltså, för, för, alltså, realistiskt det, det är för mig alltid med Gud. Alltså, jo, för dig är det det. För, för jag för det det. Det är han som är verkligheten. Alltså, Jesus säger ju liksom, liksom, att, att han är verkligheten själv. så att Det är det mest realistiska, realistiska som finns. Men så, om jag inte räknar med honom... det Hur är det att tänka då realistiskt? Jag? Ja, efter det mått av tro som Gud har tilldelat var så en. Det, liksom, det är där, på det planet som man liksom behöver eh, få den här realismen. Alltså, eh, och, eh, att Gud skulle vara orealistisk, det är ju är, är bara nonsens. Det, utan det, Han är ju så verklig. och Ju mer man har vandrat med honom desto mer uppenbart blir det att han är den verklige. Så, det där, jag, det, så jag, när jag säger realistiskt betyder det inte det att jag har riktat bort Gud för då är det ju bara fiasko. Utan det är ju så att han är med. Men, men alltså, det, det är inte bara det att jag, att jag är förståndig utan, utan jag anpassar det efter verkligheten och verkligheten är i honom. så att det, det är liksom det, det, jag har inte blivit avkristnad liksom, när, jag, när jag tar det här tolkningen liksom, av ordet. utan jag bara menar det, det är inte bara för mig att vara förståndig. Förståndig är, är för mig mer att jag, att jag liksom, liksom är inom min egen ram. Bara. Det är alltså det som jag förstår. Alltså Var inte begränsad. Ja det är så du tänker? Mm. Ja, alltså var inte begränsad bara till din egen förmåga. För då, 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 då strandar alla projekten. Nej, då hamnar man då, då får man... då slutar man med ett nej hos alla banker. Ja, Men nu, Toyota öppnade ja. dörren, ja. Ja. till exempel. Ja, jag jag till tänker det. så här också. De flesta människor lever ju i någon form av relation. Mm. Och relationer är ju svåra att uppehålla. Men jag tänker att vi ska... Alltså där behöver vi verkligen ha... alltså. Mm. Guds tankar för att kunna behålla relationer vid liv? Ja, det är, det är alltså det... Relationer är ju liksom ett, ett, ett stor, en stort liksom, bågstycke i allmänhet. Eh, och, och Utan Gud eh, och Guds ledning i dem så känner jag liksom att de är verkligt riskabla. För, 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 så, man kan göra varandra ofantligt mycket gott, men man kan göra varandra ofantligt illa också. Mm. Så att eh, liksom, när vi... Vi som har, jag har ju sådana här relationsdagar, där man undervisar i det här med relationer. Men jag känner att jag, det är, det är liksom, vet, väldigt svårt för de flesta människor med relationer. Man kan lägga dem på, på is på alla möjliga sätt bara för att, liksom, så att, säga, inte, att de inte på något, ska driva iväg åt något dåligt plan. Så, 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 så fryser man dem lite grann. Så, så att man egentligen inte riktigt har någon relation eh, längre. Men eh, man, Det ser ut som om man hade en. Eh, men det, man, man, man har inget, inte längre någon förväntan på att den, att den ska vara liksom utvecklande eller fruktbärande eller, liksom, eller givande eller mm. någonting sådär. Eller att man ska ha möjlighet liksom att själv liksom kunna eh, bli en, en bra människa genom att man har den här relationen. Så att det, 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 är, det finns många sätt liksom att mörka liksom hur det är med relationerna. Men, men, men när man får höra hur de kan vara eller vad de skulle kunna innebära och så, där, så kan man bli sugen på att göra någonting åt en liksom stelnad relation och se om inte det går att utveckla. Göra, återigen våga ta de där vågade stegen som man en gång kanske tog när man ändå fick relationen. Då vågar man se på att, liksom, att nalkas någon och dela någonting med någon som, utan att liksom, tänka på så mycket vad, det, vad man tog för risker. Mm. Mm. Och en del borde kanske ha tänkt på några risker som de tog. Men, men, men ibland så tar man, i desperata situationer tar man väldiga risker. Och, och, och Det kan vara väldigt olyckligt att man gör det. Men, men eh, ibland så, så är det här med riskerna liksom förutsättningen för att det ska kunna bli något bra. Så att eh, det, det, det är inte enkelt. Och, och, och jag och känner att, att när, vi, när vi håller på med det här liksom, och det ska röra oss liksom, med, tillsammans med Gud och, och göra ting. Eh, kommer man förr eller senare till en väldigt eh, utmanande eh, liksom, steg? Eh, där, där, där Herren, och det ska vara han utmanaren att ta ett steg in i någonting som är okänt som inte har någon annan garanti liksom än att det är han som talar till den. och Det är det som är, är, är det fantastiska, att se hur en så, ett sånt steg bär. Mm. Ja, hur avrundar man det här programmet? Det, det, att, ha, att tänka rätt. Mm. Tänka och tänka rätt gör att man också kan handla rätt. Mm. Och då blir vi ett återskenet av Gud mm. i den här världen. Mm. Ja, med det avslutar vi det här programmet. Jag önskar att du ska söka Gud. Det här programmet sponsras av Polars, Säkerhet sedan 1976, Yxnerum hotell, kurs och konferenscenter,